Hej Troy, det verkar som att det har snöat. Kolla du så att alla har det bra. Ska du träffa Lord Byron och se till att han har tillräckligt med kol? Det var snällt Troy. Har du sett Lord Byron än? Vad är det, Troy? Är det Lord Byron? Jösses, vad har hänt här? Du har rätt. Han behöver hjälp. Vänta där, Lord Byron. Troy kommer tillbaka snart. Hej Teddy. Jag ser att du har löst Rubiks kub. Perfekt timing. Troy måste hjälpa Lord Byron. Han har blivit infryst i ett isblock. Har du något som kan hjälpa? Det är kanon. Stackars Lord Byron måste vara iskall. Det här borde göra susen. Är du klar att åka, Troy? Oroa dig inte, Lord Byron. Troy är här nu. Vi kommer att få bort dig därifrån på nolltid. Jag kanske var för snabb med att säga det. Nå, då får vi vrida upp termostaten lite. Det kommer att bli varmt i tågstaden idag. Det funkar! Kan du prata, Lord Byron? Va? Tappade du dina nycklar och var tvungen att tillbringa natten utomhus? Inte att undra på att du var stelfrusen. Så där är Lord Byron. Du kan åka in och värma dig. Vad är det som är fel? Kan du inte röra på dig? Dina hjul sitter fast. Vi kanske skulle prova hårtorken. Börjar du bli varmare, Lord Byron? Du är fri som en fågel, Lord Byron. Just det, du kunde inte hitta dina nycklar.
Har du någon idé, Troy? Wow, fantastiskt! Titta, här är de! Snyggt jobbat, Troy. Nu kan Lord Byron äntligen komma in. Vad är det för odjur, Troy? Oh-oh. Troy, är du okej? Snyggt jobbat, Troy. Vi ses snart. Tåget Troy. God morgon. Du verkar uppspelt inför julafton, Troy. Oh, jag älskar den här låten. Wow, julgranen är verkligen fin i år. Taylor önskar sig en ny uppsättning jul i julklapp. Vad önskar du dig, Troy? Att alla dina vänner ska fira jul med dig. Vilken underbar önskan, Troy. Men hur ska vi få din önskan att bli verklighet? Teddy, Troy behöver göra sig redo för jul snabbt. Kan du hjälpa honom lite? Härligt! Nu sätter vi igång! Wow, Troy. Teddy förvandlade dig till en tomtenisse. Du ser kanon ut. Vi behöver de här ljusen till granen. Vi ses senare, Teddy. Okej, Troy. Nu anar vi lite julstämning på laget. Oh, wow. Det är magiskt. Oh.
De där tindrande ljusen är så vackra. En sista finputsning. Jättebra jobbat, Troy. Den ser till och med vackrare ut än den i tågstaden. Nu behöver vi bara lite julklappar. Jösses! Titta på alla de här julklapparna. Alla kommer att bli så glada. Troy. Den har slut på papper. Vad ska du göra nu? Teddy har såklart tänkt på att ha med extra papper. Vad gör vi nu? Bra jobbat, Troy. Tja, det verkar väl som att du är helt klar, Troy. Du ville att dina vänner skulle fira julafton med dig, eller hur? Hej, Teddy! Ja, tomtelövarna Troy får en speciell julönskning. Wow! Det är fantastiskt! Jag tror att det funkar! Troy, du har fått din julönskan uppfylld. God jul allihopa. Vi ses snart. Hej då. Tåget Troy. Hej Troy. Vilken härlig dag att vara ute och åka på, inte sant? Jösses, Troy. Det brinner på stationen. Vi måste göra något. Teddy, det här är ett nödläge. Stationen i tågstaden brinner. Kan du hjälpa oss på något sätt? Härligt, vi har ingen tid att förlora. Wow, Teddy. Den här förvandlingen är fantastisk. Du gjorde Troy till ett brandtåg. Är allt klart nu? Kanon! Är Troy klar nu? Då kör vi! Thank you.
Oroa er inte, tågen. Här kommer Troy. Han ska släcka elden. Titta allihopa! Branden blir mindre! Åh nej, Troy! Min vattentank är tom! Vad ska vi göra nu, Troy? Självklart, Troy! Floden! Vi kan pumpa upp vatten från floden! Nu fyller vi din tank, Troy! Titta! Tanken är full igen! Nu skyndar vi oss tillbaka till stationen och släcker elden. Fantastiskt, Troy! Du släckte elden! Tack så mycket! Hej då, Troy! Hej då, allihopa! Och hej då, Teddy! Tack för all din hjälp! Tåget Troy! Hej, Troy! Vilken härlig dag för ett besök i tågstaden. Hej, Taylor. Taylor. Akta dig för det där hålet. Åh, nej. Oroa dig inte. Troy ska hjälpa dig. Håll ut. Hej, Teddy. Taylor har varit med om en otäck olycka. Troy behöver fixa hennes hjul och få upp henne ur hålet. Kan du hjälpa till? Wow, Troy! Teddy har förvandlat dig till ett mekanikertåg! Åh, vänta! Det är något som saknas, eller hur, Teddy?
Snyggt jobbat, Teddy. Croy ser verkligen bra ut. Nu sätter vi igång, Croy. Vi ses senare, Teddy. Croy är tillbaka, Taylor. Och han ska få upp dig därifrån. Okej, Croy. Dags att sätta igång. Bra tänkt. Domkraften gör det lättare att arbeta med Taylors hjul. Det är okej, Taylor. På det här sättet kan Troy laga dig snabbare. Vi behöver få bort det där hjulet först. Du behöver en skiftnyckel. Sådär, ja. Snyggt jobbat. Allt hon behöver nu är några nya däck. Teddy gav dig några, eller hur? Det ser ut som att Taylor fortfarande sitter fast, Troy. Vad gör vi nu? Just det, ja. Du kan använda dina griparmar för att få bort henne. Bra idé. Wow, Troy. Teddy gav dig verkligen starka armar. Vi är så glada att du mår bättre, Taylor. Hej då, Troy. Snyggt jobbat. Vi ses snart. Hej då, Taylor. Hej då, Teddy. Tack för all din hjälp.